Vi är i Stockholm syd, även kallat Almenäs, i Södertälje kommun. Här ska det bildas ett nytt logistik- och industriområde. Södertälje kommun har detaljplanlagt. Det finns just nu 3 stycken detaljplaner som vunnit laga kraft här som möjliggör för etablering av ny industri- och logistikverksamhet. Dessutom pågår detaljplanläggning av 2 stycken nya detaljplaner för att möjliggöra ytterligare för detta. Totalt är avsikten ska bli cirka 1000 hektar ny mark möjlig för denna etablering. Det ska byggas en gång- och cykelväg ända från Vasa i Södertälje kommun till Nykvarns kommun. Och den ska gå här genom Stockholm syd, Almenäs, Mörby.